52 med spelsnack och då är vi jag, Johan och Jimmy. Hallå! Hej. Hejsan Johan. Nu blev det så först som det kan bli utan att vara helt först. Eller hur? Eller hur? Det är, det är så här det ska vara. Det kommer här... bli väldigt spännande avsnitt för att jag typ inte alltid hör vad du säger. Nej, jag vet. Du, har... <laughs> no, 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 något problem finns och vi vet inte vad det är för någonting. Men mm, jag, det jag hör är på allt. på Discord. Ja, men vad? Så jag jag att jag gjorde så här årets spelgrej med Isabell nu innan. Nu är jag ju orolig för att det lät så för henne också. Ah, ja, Men det spelar ingen roll. Jag in inspelningen. Nej, hon sa, hon sa <laughs> ingenting om det i alla fall. Så vi får hoppas. Hon var för artig. <laughs> ja, det var som när jag spelade in årets spel med Linus för några år sedan. Så klippte han bort från, från det programmet. Vi satt i Mampel då. Så klippte han bort. Så jag hörde honom inte. Så att jag fick tipset, när jag, när jag hörde så här, okay, nu har det varit lite för länge, då ställde jag en ny fråga. Och Sen lyssnade jag på inspelningen så hade jag lyckats Liksom tajma det bra så att det inte var konstigt. Men det var lite, det, det lite pillrigt. Det är sånt som händer. Det var inte värre än dock när Martin glömde att sätta på inspelningen. Den Faktiskt den enda gästen som har lyckats med det hittills. Vi körde tio minuter och pratade om Dragon Age Inquisition tror jag. Han bara, nej, jag glömde glömt att spela in. Och så bara, ja, kör vi igen. <laughs> Ta i trä, men det har bara varit några gånger då ljudkvaliteten varit extremt dålig. Men det har vi gått att höra människorna i alla fall. Ja, så jag tror när vi spelade in. När vi bytte till Mumble och körde deras inspelningsprogram. Då kunde det vara vissa delar det var liksom knepigt när alla ja. eh, spår grötades ihop. Men det var ju som att det, var ju som det inte så här, det spelade inte in hela tiden. Vi spelade in bara några sådana där Allting blev fuckat. Så. Ja, och sen så. Sen vi, sen vi bytte till att vi spelade in var för sig. Sen har det nog varit helt okej. Okay. Det finns väl vissa stunder där det har varit liksom, synkningarna blivit lite konstiga mellan varven. Och Sen så kan det varit någon gång när, när ljudet bara fuckar helt. Jag tror att Emmas mikrofon som jag lånade ett tag. Den gjorde konstiga typ, visselljud <laughs> ja, det... Men det, vi har, vi har haft, med tanke på hur många avsnitt vi har gjort så har vi haft väldigt lite problem med ljudet. Och vi har inte förlorat ett enda avsnitt. Nej, det är det. Ja, det. Det är väl dags snart. Ja, nej fuck that. Alltså, det, mardrömmen hade varit att förlora musikavsnitt eller någonting. Det hade varit jobbigt. Gud. Tre timmar mm. bara så här. Jag var inte med på Smash-avsnittet. Nej, det var du uh, inte. För Jag hade inte hunnit spela Smash eftersom uh, jag inte fått den på grund av uh, jag vet inte. Jag vet inte vem jag ska skylla på ens. Det är så tråkigt. Det var ju inte deras fel. Det var inte deras fel. Det var ju... Okej, vi skyller på problemet att de har en tjänst som heter varubrev. Jaha. Uh -huh. Om man tänker liksom ett brev. Men ett varubrev kan typ vara hur stort som helst. Okej. Okay. Och då försöker de först att lägga ner brevlådan. Och kommer det ner i brevlådan, vilket det förmodligen inte kommer att göra, för det var typ det var väldigt, väldigt stort det här brevet. Ja. <laughs> så åker jag till utlämningsstället. Men, Men då tar jag ändå... ett par extra. Men kan man liksom inte titta på, så här, bara, ah, det här är en kartong. Det finns inte en enda brevlåda som är så här stor. Ja, det är precis den definitionen jag tänkte. Liksom. Att då borde det kanske finnas ett system. Så... Jag vet inte vem jag ska skylla. Om det är butiken som jag köpte det på. Men vem eller köpte du det är... från? Jag köpte det på Inet. Ja, okej. Okay. Webbhallen är annars väldigt bra på det De säger till liksom att fixa. Ja, alltså, Inet kom en relativt bra förklaring. De sa det att de skickar för det mesta som brev i förbokningar för att de är garanterade att i princip komma fram snabbare än vad ett paket gör. Uh. Men i det här sammanhanget så kommer du inte fram snabbare. Det, skulle, det fick inte plats i en brevlåda och då måste du ta en extra dag för att komma till istället. Då jag kom, kom det på måndag. Jag kommer ihåg då när man alltid beställde från webbhallen så fick man alltid få spelet dagen innan för att de alltid skickade tidigt så att man inte skulle riskera att missa det på launch. Mm. Så vi men... tog en på fingrarna tar tag? Ja, och jag antar att den smällen gav nog Nintendo. För att de är typ de hårdaste på det. Men, så vad tycker du om Smash då? Ja, nej, på måndag när jag har fått det så körde jag väl själv. Då körde jag nya Spirits, World of Light, Single Player-historien. Usch. Uh, ja, men det körde bara för att <laughs> det ska gå tid så jag sedan kan låsa karaktärer typ. <laughs> Fast det går snabbare att låsa upp karaktärer när man kör classic mode. Bara med en karaktär åt gången. Ja, fast det spelar ingen roll. Du... Ja, jo, men du känner ihop minuterna. Vilket läge man spelar. Inte online. Okej, inte online då. Men det är of... helt absurt att det inte alltså, funkar du, online. Du kan, du kan inte låsa liksom... upp karaktärer när man spelar online. Nej, du, men du låser inte upp karaktärer i World of Light heller. Jo. Nej. De, karaktär, de karaktärerna du löser upp i World of Light, Aha. de får du de ja. använda i okay. det, För Det var så jag ja. började. Jaha, det fattade inte långtid. jag. Jo, så att du, du börjar väl som Kirby och sen så springer du på ja, karaktärer ja. du har. Men sen okay. kommer du till punkten du får välja mellan, vad är det, Sheik, Marth och Villager. Så, ja, ja. Så där låser du upp. Jag, ja, för, upp. För, för jag märkte även att om du spelar det läget, så känner du liksom ihop de här minuterna. För det är ju var tionde spelad minut som du möjlighet att låsa upp en karaktär. Ja så spelar du World of Light och sen så kör du väldigt korta eh, matcher mot en CPU. Mm. Då kommer du liksom, om du har samlat ihop massa av de här 10 minuterna då, så kommer du varje, efter varje match kommer du få chans att låsa upp en karaktär. Ja, ja. Så det trippar fortfarande upp de här minuterna verkar det alltså. Har du, um, hur många har du låst upp? Inte så jättemånga, men. Eh, jag låste upp ganska många i lördags. Så var vi, då var vi fyra liksom pers. Mm. Jag köpte ju den här specialutgåvan med en game och eh, adaptern. Mm, nice. Så då hade jag ju som man kunde köra fyra pers. Uh, så vi kör väl, men det måste det var måste, det inte många man började med va? Åtta. Alla ja. de som fanns i första spelet. Jag är, jag är nog säkert uppe i minst dubbla, säkert kanske 20. någonting. Ja. Uh, alltså, det är väl kul. Eller liksom, liksom, jag har liksom, det är en, i alla fall när man körde multiplayer. Vi, körde liksom, vi bara slumpade banor, så slumpade alla kanske hela tiden. Så det, mm, det är så vi som, också brukar spela med Ja, så det var kul. Uh, jag har inte spelat speciellt mycket Smash. Visst, jag hade väl Brawl på Wii. Men mm. jag spelade inte det alls lika mycket som jag spelade Mil på, uh, på GameCube. Nej, sen var ju så, Brawl mycket sämre också. Ja, alltså det är kul. Ja, det var kul att köra multiplayer med folk. Att sitta och typ köra mot CPU är väl rätt så halvkul. Typ och, köra, typ, och slumpa liksom. Att jag slumpar och CPU är slumpad. WorldFight är väl rätt så tråkigt. Det ja. känns som att man... Ja. Nej, men det är väl inget speciellt. Men det är väl kul. Men det blir som bäst om man kör multiplayer lokalt. För online funkar ju... För mig har det inte funkat alls. Jag har kört en 3-4 fyra matcher. Liksom där för Men det att det inte funkar för dig. För att jag har inga större problem. Det är bara pausar hela tiden. Men det, kan, alltså det är ju inte bara min uppkoppling som påverkar. Det är. är alla i matchens För Kör du wifi? Eh, ja. ja. Och Det är väl slumpen också. Alltså, visst att du ska ha tillräckligt bra wifi, du ska vara placerad rätt och du ska inte vara störd lika mycket av grannarna. Och, men det är ju att bara någon i matchen har typ så här för långsamt, eller händer någonting, så pausas så Då ska det synkas upp, och så börjar det igen. Det är jättekonstigt. Mm, det är ju samma problem de alltid har haft. Mm. Men jag tänker väl att ingen, ingen ska vara i underläge på grund av att någon har dålig internet, tänker väl. Och så istället så pausas det för alla. Mm. Men jag vet, att, jag vet att Alexander, jag skrev, vi skrev i chatt för några vecka sedan och då det finns typ ä, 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 någon mjukvara som man kan använda i fighting spel som gör att man minimerar lagget. Men det är väldigt få spel som använder det och typ de största spelen gör det inte. För de hittar på egna grejer, så typ Capcom med Fighter och Marvel vs Capcom och sådana grejer. De har liksom egna grejer som inte funkar speciellt bra. Och sen typ, kan det ha varit typ, åh, vad heter det? det var något litet fighting spel vet jag. Som använt sig av den här mjukvaran, jag kommer inte ihåg vad den heter heller. Som gör att det pri, princip är lagfritt För att den kan räkna ut på ett sådant sätt. Men Nu ser jag röver röven, men det kan ju hända att det är inte är så jättebilligt att använda det. Det är möjligt. Det så Och är det. Ju, ju större man är desto mer får man säkert betala. Så kan det också vara. Men, Eller prestige att, också. Så kan det också vara. Och jag vet, och japanerna älskar att göra sina egna grejer. Det är typ först de senaste fem åren de har upptäckt att, just det, vi kanske inte ska utveckla en ny spelmotor för varje spel vi gör. Men ja, för detta är väl Unreal va? Eh, vänta nu. Smash tänker du? Ja. Jag för mig att jag har sett det. Unreal, när man startar Smash. Måste göra en snabb google Det måste ju inte stå någonstans. För... Måste du inte göra det? Nej, tror jag inte. Det kan vi säkert betala bort. Jag har för mig bara sett det någon gång i någon efterskärm. Nej, uh här. -huh. Ultimates Game Engine was built from scratch and was not an updated version of the Super Smash Bros for Wii U's Engine. Står det här. På Wikipedia. Så tar det med en ny allt. Det salt. Vad har de för referens på det? Ja... Ah, det där ska jag ta med en nypa salt faktiskt. Men, ja, ja. Jag vet inte. Jag får för mig att jag Men det verkar inte stämma. Nej, men fan. Jag vet i alla fall att typ Square Enix använder mycket Unreal till sina spel nu för tiden. Men Square Enix har väl eget, eller? Nej, de har väl ingen, jo nej. De har väl, ingen... de har väl massa olika så för att de har ju byggt tidigare spel i andra. Jag vet att om det var inför Final Fantasy 13. Så, så visade de upp något demo. Typ det såg ut som man var typ i Mellanöstern. Fast det var typ ett Final Fantasy-demo. Liksom, som de visade någon slags konceptvideo på. Men Kingdom Hearts 3 använde en Har jag för mig. Och även Final Fantasy 15. Okay. Nu vet jag varför jag trodde att. Det var tydligen att. Eh, I en del av någon video så visade de Fortnite. Och beslutet visar visade de Smash. Och då visades Unreal-loggan för, att... uh. för att. För att Fortnite har varit med. Så så var det. Där det rörde till det. Okej. Okay. Men ja, det är, men jag tycker väl om Smash. Det mm. ska väl bli kul att se um, ja, vad hoppas hur mycket man vill spela. Vad hoppas du för DLC-karaktärer? För att vi pratade förra veckan om att Joker från Persona 5 öppnar upp en helt rad nya möjligheter. för att alltså, jag, jag tycker, väl att, jag tycker väl att det är absurt många karaktärer <laughs> direkt i grundspelet. Så jag vet inte... Det kommer att ta hur lång tid som helst bara låsa upp alla karaktärer. Känns ja, jag är väl lite över hälften nu tror jag. Men... Eh, det var, alltså jag, jag pratade vi inte om karaktärer vi vill se någon annan gång? Jo. Men, men... då trodde med också att dörrarna inte var så öppna som de är just nu. För att ja, det var ju ja. det att Nintendo sa att de har valt vilka DLC-karaktärer som ska komma. Det är inte Sakurai själv. Och då trodde man att ah, ja, då kommer de vilja promota sina egna spel. Och Sen så visar de Joker på Game of War. Så det är bara såhär, Aha, det är kanske är andra partnerships som är eh, i görningen. För att jag skulle ju misstänka att Persona 5 kommer komma till Switch. av Joker i Smash. Ja, så kan det vara. Så... Det är spännande att se vad som händer. Ja, det är det ju. Men jag, alltså, jag, det skulle inte förvåna mig om ingen av de delsiga karaktärerna som kommer är... Eh, att ingen av dem är Nintendo-karaktärer. i grunden. Utan det kommer från andra grejer. Det första var väl, vad var det? De som, för, de som köpte spelet tidigt fick ju... Ja, Piranha Plant. En kod som man fick på mejlen dessutom. <laughs> ja. Vilket så. var säga. vi har ju van med Microsoft, så där får du ju liksom ett meddelande på Xbox Live. Hej, du har köpt det här ja, spelet, varsågod. Så att eh, Det var tur att Oliver såg att han fick på mejlen, för då höll jag utkik. Annars hade jag nog slängt det. <laughs> ta och skriva in koden också. Det kanske man borde göra. Ja. För Plant tycker jag är en rolig idé. Ja. Det är... Vad är det för karaktärer som jag har låst upp? Jag har låst upp allt möjligt. Jag har låst upp två stycken länkar. Den unga och den vanliga. <laughs> Så mm. det, och det... två stycken Casabella-karaktärer. Ha, har du fått både Rikter och Ja, direkt efter varandra. Var men gud, jag har, jag har fått Rikter. Jag har inte fått Simon. Det var lite konstigt. Det var, de kom direkt efter varandra. <laughs> ja, Men det var via World of Light, va? Äh, nej. Eller? Nej, okej. Det var så. Okay, det var, så ja. Det var ja Jag låste upp Little Mac idag, så att jag är glad för det. Mm. Så att det är ju min go-to-karaktär. Eller var det i alla fall när jag var nere hos Oliver och vi spelade. Ja, men det, alltså, och jag, eftersom jag har ju inte spelar spelat Wii U-versionen heller, så där är det ju mycket karaktärer. Uh, som Oj, då är det mycket, då är det verkligen mycket nytt för det. alltså. Ja, jag menar det. Jag tror inte jag har låst upp alla i bra heller. Uh, så det är... Alltså, det är kul, för jag har inte liksom känt på något sätt mer än just online-läget och att kanske single per är inte ens jättekul. Men det jag skulle väl inte förvänta mig att vara heller precis. Alltså jag tyckte ändå att de lyckades. I Milie lyckades de med allt singleplay Play-content. Liksom att Classic Mode och Adventure Mode. Det var lite annorlunda. Sen hade de Break the Target, Home run Contest och massa olika challenges. Liksom det fanns... De lekte mer med konceptet i Milie än vad de gör i Ultimate. Det var liksom såhär, jag kör, att, ah, jag jag kör, allt Jag körde att slåss. läget med Link. Gjorde jag. Mm. Och Det var så så alltså fräckt att du kör mot Canon på slutet. Uh. Ja, de har några bossar och sen uh, varje... De har ju liksom skräddarsytt classic för varje karaktär. Så de sätter upp liksom ja. olika scenarier. Som ska likna liksom det, olika grejer. Det idéer. ska ju bli kul att köra med lite andra karaktärer och se vilka som kan vara roliga. Um. Jag tycker bara det är skittråkigt. Jag är verkligen såhär uh, att jag måste. Så jag, vill, jag vill ju bara liksom att, att spelklockan ska ticka så man låser upp fler guitarer. <laughs> alltså jag har nog inte... När jag har kört klassikläget läget då, har jag nog inte fått Challengers utanför. Alltså för tiden. Tror du inte det? Nej, det har jag inte fått. För att har, för med varje karaktär du kör classic så får du en karaktär. Att slåss mot. Så Varje karaktär låser ja. upp en ny karaktär. Okej, okay, då det, det, är så det där, lite, så där istället. Mm, det är lite ja. flummigt hur det funkar ur upplåsningen. Liksom. Det, det går, någon på någon det går sidan, fortast så, att låsa upp karaktärer alltså om du kör med kompisar. Och så kör bara, ja, bara det var kör. så vi gjorde eh, hos Oliver. Vi, vi ju, för att det är ju delay även när du kör lokalt. Trådlöst. Det är märkbar delay för de som inte sitter på host. Med mm. switchen. Och jag var så här, fan jävlar. För nu, nu är det ändå eh, inputläget i Ultimate är det största i något Smash. Vilket jag tycker märks. För jag tyckte det var det. Det känns som liksom, att man trycker på en knapp och det tar liksom tid för den att göra ja, det. Ibland så jo, kan man trycka på två knappar och sen så gör den liksom den innan. Och inputläget är ganska det, det är mycket högre än vad det var till exempel i mili, men det är även högre jo. än vad det var i Wii U. Och så lägg då på när man kör eh, lokal multiplayer, alltså mellan flera olika switch. Så har du inte något vanligt liksom, input läget utan sen får du en, eh, på det delayen för att ni kör trådlöst mellan varandra. Vilket är lite synd. Jag kommer inte ihåg att jag har haft sådana här problem i, eh, i andra nintendo bärbara maskiner. Att det blir problem när man kör lokal multiplayer. Så typ 3DS och DS liksom. Vi får se om de löser det på något sätt. Ja, med 3DS. Det hade wifi, så det var förmodligen någon wifi-store när man kopplade kontroll, eller konsoler mot konsoler. Mm. DS var något proprietärt. Det, det var ju, den hade ju inte wifi så sätt. Jo. Nej. Väl? Hade det hade väl? Du kunde ju koppla upp dig. Jo. Jo, du kunde koppla upp dig med DS-en trådlöst med, DS, med Just det, men du gjorde det så här. Det var så inställningsmeny i spelen. Det kan ha varit. Då var det Jag kommer ihåg att när jag och Robin körde liksom så här Metro Prime Hunters mot varandra så hade vi inga Just problem liksom med att det kändes som att vi hade delay mot varandra. Nu är också det här över tio år sedan. Så, <laughs> så att, så man, man trodde så, inte att det var det. Nej, jag kommer... att, men jag kan aldrig minnas över att det har varit problem när vi har typ kört Mario Kart och sånt på träffar heller. Med 3D alltså, Det har har varit fascinerande. Jag vet att de har körde uh, Heart, heart, eller specialversion av guld och silver på DS. Ja. Då kunde man ju prata med varandra. När man typ skulle byta Pokémon. Ja. I mikrofonen och högtalaren. Ja oh, fy fan, det kan inte ha låtit bra. Jag kommer ihåg att jag tyckte det var coolt i alla fall. <laughs> Ja, men det är som typ. Man jämför. Eh, hur Xbox Live liksom partychatt har utvecklat sig. Mellan mellan hur det skedde under 360-tiden för att de uppgraderade det systemet under 360-tidernas tid. Och Sen hoppade man typ in i Modern Warfare 2 och körde multiplayer där för att det körde på det gamla systemet Så du kunde inte sitta i party medan du körde Modern Warfare 2 så du behövde sitta via spelets egna gamechat Och Då gick det ju på den gamla teknologin så att man hoppade från partychat chat till det gamla på Modern Warfare 2. Jäklar vad det lät burkigt alltså. Och Det är stor skillnad på hur 360 låter också mot vad Xbox One låter idag. Men Nintendo är ju heller inte främmande för att ha konstiga online-lösningar som när man körde Mario Kart 8 på Wii U. Så då hade du, du kunde inte prata med någon i matcherna. Men du kunde prata med folk i lobbyn när matchen var slut. Men det var bara lobbytiden var så kort så att när jag satt och spelade med Gustav så var det typ så här att vi kom tillbaka typ vad såg det där sjuka som och så började de förklara och sen var det nästa race och så kunde vi inte prata med varandra igen. Och Då pratade man genom mikrofonen på paddan. så Det var så dåligt. Det är absurt. Oh, kommer du ihåg We speak? så kommer Jag hade City aldrig någon, men jag vet att den fanns. Men du har spelat andra konstiga saker. Ja, det har jag. För av någon anledning så blev typ december fullspäckat med spel som jag var intresserad av. Det var, liksom bara såhär, det var såhär, oh shit, vi ska fixa årslistan och allting. Jag har x antal spel jag skulle behöva hinna i alla fall testa innan det händer. Så. Jag har faktiskt, än så länge ska jag våga säga att jag har inte har någon aning om vad som är årets spel. Alltså, på tal på det. Hjälp. Mm. Ja, jag har ju börjat fylla i alla mina listor. så att Jag är ju jag är mer jag måste, måste börja fundera på det. Ja. Eh, så Det första spelet jag spelade, det pratade jag lite om förra veckan, men inte i någon liksom vidare detalj, är Ashen. Och Ashen visades ju upp på Game Awards också. Och det ingår i det här Microsofts nya initiativ. Winter of Arcade som de kallar det nu för tiden. Som ska typ fungera som Summer of Arcade. Även om det är typ inte alls är liksom fokus på det. De bara har satt ett namn på det och sen kommer det ut en miljard spel ändå. Liksom. Mm. Så Ashen är ett Dark Souls-liknande spel i det att du har samma typ av... Samma typ av stridssystem. Det är liksom stamina baserat. Då, så att du slår och så får du liksom ha koll på mätaren. Liksom så att när den mätaren är tom Då kan du inte slå längre. Så måste du vila dig lite. Du har en sköld. Fienden är lite svåra. Du samlar på dig ljus, tror jag det är, i det här spelet. och Som du kan använda för att uppgradera vapen. Du uppgraderar inte dig själv. Utan Du uppgraderar enbart vapen och köper uppgraderingar. Men det är inte så att oh, jag vill ha mer HP och sådär. Eh, dör du så får du springa till ditt lik och hämta dem igen. Så på så sätt är det liksom väldigt Dark Souls. Till skillnad från Dark Souls här då är att det har och det är det också spelet tycker jag att det utmärker sig allra mest i att det har ett Journey-liknande multiplayer. Det finns multiplayer i Dark Souls och Bloodborne här också grejen så du kan liksom öppna upp din värld för att bli, du kan bli liksom invaderad av andra spelare eller få hjälp av andra spelare. I Ashen så finns det inte det utan det är att du får en random person som hjälper dig helt enkelt. Som också spelar, som är typ-ish på samma ställe som du är och så kan ni spela tillsammans. Och precis som Journey så vet man inte om när det är en annan spelare som har rodret. Utan för att det finns inga gamertaggar, ingenting och ni kan inte kommunicera med mm. varandra. Så att, för att du har ju en vanlig AI-companion också om det inte är någon mänsklig spelare med dig. Så att du har ju alltid med dig någon hela tiden. Men den byts liksom ut till en mänsklig spelare dynamiskt. Så att det tog mig jättelång tid innan jag förstod det här så att jag var såhär ibland, fan vad min jäkla AI-companion är dum i huvudet och nu står hon och kallar på mig här bort så att jag ska gå och lyfta upp den här någonstans, vi ska hjälpas åt och så att nej äh, fy fan, jävla dumsnut. Visst visste jag att det var jag som var dum, <laughs> att jag vägrade gå dit vart den andra människan gå Så att det var typ, Det hade nog klarat halva spelet innan jag förstod att jag är ju fan och spelar med andra människor hela tiden. Så att det gör så att det utmärker sig och det gjorde att det var en väldigt trevlig upplevelse. Um, för det är inte lika... Man tänker både Bloodborne och Dark Souls. De är mer bombastiska liksom i sin liksom musik. Och det är liksom så här, Gotiska miljöer är det ju där. Medan det här känns väldigt avskalat. och så. Du har ju... Som till exempel karaktärerna du är. De har liksom inget... Alltså det är typ alltså simplistisk polygoner kan man säga. Det ser nästan ut som ett typ Playstation 2-spel uppgraderat i HD. Liksom. Det är väldigt liksom skarpa, raka kanter. Så, så att stilen är väldigt speciell. Otroligt snygga. Alltså, alltså bossarna i det här spelet ser vansinnigt bra ut. Och sen just det här med liksom att de har hela den här tematiken med så här ashen. Det är så att världen har liksom på något sätt döende och man håller på liksom att allt förvandlas typ till aska. Eh, så att det, är, det är en bra Dark Souls liknande spel men det har inte alls samma spänning som Dark Souls har. Både i miljöer och fiender. Så att du har liksom I, i, i Bloodborne till exempel så på varje gång du kom till ett nytt område så känns det väldigt spännande och liksom man behövde verkligen lära sig banan och miljön du rör dig i för att det är så pass farligt att inte kunna banan. För att det är liksom rätt som det är så kommer någonting på dig och du dör. Du behöver inte alls vara lika rädd för det. Ashen är mycket, mycket snällare. Eh, och Men har också då mindre variation i fiender. Det finns x antal fiendetyper och de liksom följer med genom hela spelet. Så att då kommer du till en ny värld eller en ny bana liksom, så är det kanske en, ja, vad kan du ha en två, två, tre nya fiender kanske? Ja, knappt det ens. Och sen så återkommer alla gamla fiender också hela tiden. Så att det är inte det här att när man kommer i Bloodborne eller Dark Souls och ser en ny fiende och man så här, jag har ingen aning om hur där fienden fungerar. Det gör mig liksom osäker. Det existerar mm. inte riktigt i Ashen för att det är liksom det, det är liksom, det är bara att köra på. Så att Den variationen som finns i from software-spel finns ju inte här. Vilket gör att det här känns mycket mer simpelt också. Men den har. Den har lite längre dungeons. Så Den har typ två eller tre dungeons. där det är liksom så att liksom Du har en bit du måste klara dig här på innan du kan komma till liksom en checkpoint som ofta ligger precis innan bossen. Så att det är en jäkligt lång väg du ska klara av att spela i ett streck utan att göra misstag. Och, och Tanken är ju då att du ska dö och göra om... göra om den här för en gång. Så speciellt mitten då, Speciellt alltså den andra Dungeon i spelet. Det, alltså den satt jag säkert på i tre, fyra timmar. För att att. det var liksom så att Man dog precis när man närmar sig slutet och innan man kommer till den här checkpointen. då. Och Sen så hoppas man att man får en, en companion. som inte är sämst. Så att. Men, men det var liksom. Det var, det var kul. Och just det här jag hade gärna önskat att fler utvecklare gjorde multiplay på det här sättet. Att man får liksom spela med slumpmässiga människor och ha väldigt eh, restriktiva kommunikationsmedel. För det tycker jag är så himla intressant. Alltså, Många som liksom har spelat Journey, de är ju såhär att oh, det var så speciellt fake med den här människan liksom hela tiden. Mm. Och vi gjorde det här och det här. och jag blev så rädd för att tappa bort den här människan. och Det är samma sak här när man liksom har spelat hela Dungeon med en människa och sen så shit, den människan dog. Och då är vi borta från varandras spel för evigt. Liksom. Vi kan inte hitta varandra igen. Om inte jag då går typ in i, i eh, såhär, recent players och typ meddelar honom eller någonting. Då, på det sättet går man på det för Det finns samma lösning i systemet som man ska ju spela med om man känner också givetvis. Men just det här med att man liksom. Här är ett litet ögonblick i båda våra liv där vi samarbetar mot ett gemensamt mål och sen är det slut. Så jag rekommenderar det här sen. Jag tycker det faktiskt var ett väldigt, väldigt bra spel. Jag var positivt överraskad för det här är ett spel som jag inte alls har tänkt överhuvudtaget införskaffa. Även om jag vet att det har varit liksom på mångas radar under en tid liksom och man har följt utvecklingen på det liksom. Att det har dykt upp lite här och var. Men det såg nice ut på Game Awards och jag tänkte, ja ah, det var på Game Pass. Just det, så var det. Det var på Game Pass och jag tog min 14-dagars trial på den. Jag tänkte, ja ah, fuck it, nu är det bara att testa. Och eh, det var riktigt bra. Riktigt, riktigt bra. Nice. Sen fortsatte jag mina så här, Game Pass Endeavors. Så jag har äntligen testat below. Och om man har glömt bort vart Below är så är det ett spel som är av Capybara Games. Och det här spelet utannonserades samma E3 som Xbox One visades upp någon månad innan bara. Så att det här var liksom precis i den vevan när alla hatade Microsoft och Xbox One såg ut att bli en väldigt dålig konsol. Och då då kommer jag ihåg att det var liksom Below var liksom, ja ah, men alla var intresserade av Below. Och det är fem år sedan, över ja, fem det... år sedan. Det är skitlänge sedan. Så för det, för att de, de har väl hamnat... Eh, jag vet att de pausade utvecklingen på Below ett tag. För det var någonting de inte fick fungera. Och de sa att de inte ville liksom skräppa projektet helt. Så de la det på paus. Och så utvecklade de andra spel under tiden. Men nu är det äntligen ute. Och också via Game Pass har jag spelat det. Och då handlar det om att man är en typ äventyrare som kommer till en ö. Och på den här ön finns ett berg. Och så går man in i berget. Och sen ska man arbeta sig ner för berget. Och det är en roguelike. Så dör du så får du börja om. Då, då kommer du som en ny äventyrare till ön och så får du hitta ditt lik. Och så får du ta upp dina grejer därifrån och så får du fortsätta. Jag vet inte om jag tycker om det här spelet eller inte. Eh, för till skillnad från andra roguelikes som typ Rogue Legacy, Binding of Isaac eller FTL. Så de spelen är väl relativt snabba. Så att man kommer liksom snabbt in i spelet när man dör igen. Below är väldigt långsamt vilket gör att när man dör så blir det väldigt frustrerande att ta sig tillbaka till sin kropp. För att ja men typ de, jag har inte kommit långt ner liksom i berget heller. Jag har kommit kanske till nivå fyra ett par gånger men liksom det har ändå tagit mig en och en halv timme att komma ner till den nivån. Och så dör man och, och så måste man gå hela den vägen igen. Och och eftersom det här är då ett survivalspel så har den också survivalspelmekanik som att du måste äta och du måste dricka. Vilket gör att du inte bara kan skynda dig ner till ditt lik utan du måste också hitta material under vägens gång och döda typ rävar och sånt för att få mat. För att jag har dött av liksom att ha svält också i spelet. Och det, jag känner att den spelmekaniken är... Den gör inga förtjänster för spelet. För att spelet pushar dig samtidigt. Du ska utforska varje rum på de här olika nivåerna så att du liksom hittar nya Eh, nya hemligheter, nya dörrar att låsa upp. Eh, för att det är liksom, spelet berättar ingenting för dig. Du får inte reda på någonting, Det finns inte tutorial, ingenting. du får allt för att lista ut själv. vilket Då uppmanar jag dig att du ska utforska och liksom lära dig spelet genom att göra om vissa saker. Då. Men just med att man måste också hitta mat hela tiden och liksom känna verkligen liksom den stressen gör att man, speciellt inte om man har dött längre ner, då i berget, att alltså man måste hitta tillbaka sin kropp. Samtidigt som man måste också få tillbaka resurser. För att en grej i det här spelet, du har en lykta med dig som du hittar i början av spelet. Och den här lyktan den kan låsa upp vissa dörrar. Du måste ha den här lyktan. Eh, och när du dödar fiender så får den lyktan ljus. Alltså det är liksom bränslet till lyktan du får med den här fienderna. Och det kostar x antal ljus för att typ låsa upp eh, en dörr. För att när du, när du liksom intensifierar ljuset på någonting så, så drar det liksom mer fuel. Problemet är att när du dör så hamnar lyktan på din kropp. Så att du får inte med dig lyktan igen när du spanar om. Så att- Jag är på det problemet nu att jag hittade en hemlig dörr ner till våning från våning 3 till våning 18. Och jag drog på våning 18. Vilket gör att jag måste ner till våning 18. Och sen måste jag tillbaka till våning 3 för att kunna utforska vidare. För att, hitta, för att de här dörrarna finns liksom lite överallt. För att som klart, precis som Dark Souls och de här så finns det liksom genvägar då till liksom längre ner. som man måste hitta, Men de flesta av de här genvägarna behöver du lyktan för att låsa upp. Så att idag när jag var och hämtade lyktan, jag hade dött på våning fyra, så fick jag springa ner till våning fyra, hämta lyktan, springa tillbaks till våning tre för att jag visste att det var något rum där som kanske kunde behöva lyktan för att jag skulle kunna låsa upp den. Vilket gör att det blir bara så väldigt frustrerande för man måste springa fram och tillbaka hela tiden. Samtidigt som du då måste hålla koll på hunger och törst. Och måste hitta mat i de här också. Det finns ju inte oändligt antal fiender eller liksom typ rävar och sånt att jaga på banorna så du får mat av heller. Utan de sätta när du spanar om sen. När du har dött. Så att Jag vet faktiskt inte hur mycket mer jag kommer spela av det här spelet. För jag känner att det är lite för jobbigt, ärligt talat. Det känns som en genre som... Det är, är lätt att det blir fel när man gör de här spelen. För, för det ska inte vara för lätt av hur, det, liksom, hur spelet liksom är upplagt. Men- det nej, nej, precis. Och Speciellt när det liksom hamnar mycket dödtid när man ska springa fram och tillbaka. Så för att, liksom, säg att jag har utforskat hela våning tre och så har jag dödat alla fiender. Det gör att de här fienderna kommer inte tillbaka. Så går man ner till våning fyra, hämtar lampan då, springer tillbaka upp och så måste jag bara springa igenom alla rum igen. Samtidigt som att, okej, okay, men det finns inga resurser här för mig att hitta längre. För att jag har ju tagit slut på allting redan. Så att, hade jag fått bestämma så alltså hade jag tagit bort hunger och törstmätaren och bara gjort det så att Fienderna är svåra. Det finns massa traps på, på, på kartan som kan döda dig. Det är det man får akta sig för. Och sen så kan man ju då ha potions och sånt som buffs och grejer. Och sen mm. så fokusera mer på att det är en gåta att få upp den här dörren. Du får faktiskt lösa det. För att det är lite så det känns. För, det, för att... Det finns en viss dragning till det här spelet just det att det, det är liksom spännande för du får inte veta någonting. Så bara, här hittar jag typ, som idag, jag hittade en crystal skull. Heter det. Jag bara, det här är ju en nyckel till någonting. Men jag har ingen aning om vart den här nyckeln ska någonstans. Och då börjar jag liksom utforska liksom, våningen var på för att titta, finns det någon dörr här som jag inte får upp? Så att På det sättet är det ju väldigt intressant. Det är bara att allt annat runt det är jobbigt. Sen såg jag en tweet idag som satte verkligen fingret på varför det här att man spanar om och har så långt att gå mellan rundorna hela tiden. Varför det är problematiskt i below men kanske inte i ett spel som FTL. Och det är bara det för att spelet ändrar sig inte riktigt i below. Det är samma, för det är randomgenererande, varje våning blir randomgenererad när du spanar om. Förutom visst antal rum som alltid ser likadana ut. Och ungefär så ligger de här rummen på ungefär samma ställe. Det är bara rummen som länkar ihop dem som är random. Vilket gör att det blir ju inte mer spännande än så. Det är ju liksom samma grejer du hittar om och om igen. Men tänk dig FTL där du har liksom, det flera olika vägar du kan gå. Det är de här random liksom, eventen som kan hända. Så man får liksom välja hur, liksom, det, det är så dynamiskt att varje spelrunda blir annorlunda oavsett. Samma med Binding of Isaac. Varenda runda är liksom annorlunda. Det är inte exakt samma varje gång du kommer in. Det är, det är helt olika grejer som spanar varje gång du spelar Binding of Isaac. Vilket gör att det blir liksom. Varje spelomgång känns verkligen som en spelomgång Medan i Below är det inte en ny spelomgång utan det är samma spelomgång och jag måste bara ta mig igenom början igen och igen och igen. Så att åh, jag, jag vet inte hur länge jag kommer att orka spela vidare, för när jag väl sitter och spelar då är det så att ja, men det är någonting här jag tycker verkligen om för att det är så indragande och sen dör man två gånger bra rad och bara så här this. jag orkar inte. Men det är så att ja, jag är kluven till det. Jag tror att det hade varit bättre om det inte hade linat så hårt på survival-grejerna och mer varit åt pusselösning hållet Och liksom få känna den här äventyrande. För att musiken och allt sånt är skitbra. Liksom. Det, är, det är Jim Guthrie som gjort musiken som gjorde till Sword and Sorcery. Som typ var ett av de första mobilspelen som blev här: liksom oj, är det här vi kan göra på iPhone? Typ. Så att ja, så det... det. Det, det är knepigt relationen till Below. Jag har sett att det är väldigt många som tycker olika också på, på olika forum och sådär också. Och vissa gillar det såklart. Men det är så alltså att jag har just nu inte heller tiden till att kunna liksom sitta typ tio timmar i sträck på Below och bara mm. säga nu jävlar ska jag bena ut det här. För att det, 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 det låter stressigt. Men, så jag spelar ett till spel. <laughs> Kommer jag här igen. Också ett litet spel. Det heter Gris. Och det här... På eller gris. Eller, ja, eller gris, ja. Precis. Gris. Jag, bara, jag, jag fattar inte när du, liksom du skrev vad det hette första. Jag bara liksom, va? Ja, det, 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 det har ju ett olyckligt namn om man är svensk. Liksom. Det är ungefär som, eh, som en fiende i venom serietidningen som heter Knoll. Det är också väldigt roligt. Cool. Men så, men så Gris det utannonserades i augusti så fick det en sån här typ reveal trailer och det var ju direkt då kände jag att wow det här spelet måste jag spela för det är så himla vackert. Alltså det är så fint och det använder liksom, det, de har ju liksom, det är handanimerat spelet. Så det har. Eh, så liksom hur karaktären rör sig och sånt. Det är liksom Och Sen har de lagt in någon, någon mjukvara för hur de ska liksom fixa vattenfärger. Så att det ska, ska se så naturligt ut som möjligt. typ När färger och sånt sprider sig i spelet. Mm. Eh, så att, så att det, är, det är otroligt vackert. Det känns verkligen som att typ spela en, alltså det känns som att man spelar på en tavla. i princip. Det är liksom på den nivån. Eh, och så Man spelar som en tjej då. Eller en kvinna. Och man hamnar liksom i den här världen. Alltså, jag vet inte jag får liksom lite så Alice i Underlandet-vibbar. Även om det inte handlar om så här psykadeliska droger och skit. Men liksom det här med att man hamnar någonstans och det finns liksom typ olika platser i det här spelet som man ska besöka. Och ju längre och längre in man kommer i spelet ju mer färg sätter man på världen. Då. Så att spelet börjar i princip svart och vitt. Eh, så, så först låser man färgen röd. Och Sen låser man upp färgen grön. Och Sen låser man färgen blå. Liksom så, här, så att det liksom hela tiden splashas mer och mer färg på världen. Så det blir bara liksom mer Alltså, det finns som en hubb liksom, som man ska låsa upp eh, olika dörrar så man kan komma liksom, till finalen och sen därifrån så rör man sig utåt på de olika banorna. Och den, den ändrar ju sig hur den ser ut. Eh, med tanke på att det blir mer och mer skärg och Sen har ju hon, hennes klänning i då liksom så här, hennes förmågor som man har då på spel. För att det, är, det här är liksom ett 2D-plattformsspel. Men samtidigt, är det liksom inget plattformsspel i att åh det är svåra hopp. Eller oj vad det är svåra pussel. Utan det, det är väldigt mycket så här, det här är en upplevelse. Precis som typ Journey eller Inside. Även om Inside har betydligt svårare pussel som man verkligen måste tänka till på. Så att det är inte speciellt svårt. Men då har man liksom olika förmågor. Så att hon kan liksom, hennes kjol kan bli så här. Den kan bli typ fyrkantig. Så då kan man stå emot vind. På en bana så blir man typ som en fisk. Så man kan simma liksom genom vatten. Så de har ganska intressanta. Liksom, banor baserade på det. Liksom. Ett problem jag har med spelet. är väl det att. Så man tänker att det har inspirerats av både Journey. Och spel som inside. Så är det ju det att just när spelet blir som mest spel, alltså typ när man kan missa hopp. Inte för att man dör, för det går inte att dö i spelet, vilket är ett bra val. Men att man missar hopp och så måste man springa tillbaka en liten bit och så måste man hoppa upp igen och sen hoppas man att man klarar hoppet den här gången. Det är liksom sådana här små, små grejer bara som st och stör lite, bara lite störande liksom med tanke på hur, hur spelet är annat. Så blir det så, att, uh. så att... när, när, när liksom man verkligen märker att spelet är här, det här är ett spel, då då, liksom, då tar man sig lite ur sig liksom den här eh, upplevelsen så att säga. Men annars är det ett väldigt, väldigt bra spel. Det tar bara typ tre timmar att klara ut. Kostar 170 spänn så det är absolut värt det. Bara för att liksom få uppleva hur liksom, det visuella och sen tillsammans med musiken. För det är, ska säga, bandet heter Berlinist. Som har gjort musiken till det här. Och det liksom känns väldigt... Eh, Känns som en blandning av Child of Light, Journey och Interstellar. Så att du har liksom pianomusik blandat med stråkar och när det liksom blir mer dramatiskt så kommer orgel. Så det, är liksom, det är en så himla konstig blandning för att samtidigt som spelet känns väldigt så här grund, grundat liksom i typ sagor och så med tanke på hur det ser ut. Alltså det, vi hade en i vår redaktion som, som märkte att hmm, det här bakgrunden här ser väldigt mycket ut som eh, Disneys Törnrosa. Liksom, träden är ga mm. liksom ganska långa men liksom lövverken är fyrkantiga. Eh, samtidigt som det har liksom med det här typ lite spejsade grejer att det faktiskt finns. Alltså, rymden är en fysisk plats i spelet också. Vilket, och, och då tänker jag direkt det här och orgelmusiken. När det, liksom orgelmusik och sånt, när, när liksom det blir någon form av crescendo liksom på, på, på musikstyckena. Så blir det. Att De liksom spelar orgeln in och det känns väldigt mycket interstellar där. Så att Det är det, det liksom, de tar, det känns som att man tagit inspiration från så många olika delar och sen så binder de ihop det och det blir väldigt, väldigt, väldigt bra. Så att Det var en väldigt trevlig överraskning att det var så pass bra som det var. Faktiskt, för att man är lite rädd liksom att sådana här spel kanske är mer yta än substans. När man väl spelar dem. Men det är liksom... och Speciellt när de kan trycka på musiken. Liksom att Det är liksom att nu kommer vår... Liksom, här kommer det high point. Och då liksom reflekterar musiken det också. så Det känns väldigt mycket som att du faktiskt tittar på ett konstverk. Sen... Om man tänker du liksom i spelet, det är liksom upp till var tolkning. Men det, det handlar liksom om att någon form av sorg. Inte vad... Liksom inte vad för sorts sorg. Vi vet, vi vet ingenting om hur personen egentligen. förutom att hon bearbetar sorg i princip. Eh, och Det är väl typ det spelet liksom visar. Liksom att hur, hur, hur I, i, i sörjan går man sönder. Och sen så Även om man typ lappar ihop sig själv så, så finns ändå sprickorna kvar. Och Det är väl lite sån, sån tematik jag antar att de behandlar. Sen så vet jag att det ska finnas någon typ katsin efter att man har samlat alla collectibles i spelet, vilket jag inte har gjort. Så ska typ... Ah, det liksom gör så såhär, stating the obvious typ. Så att eh, det, är inte lika, det är inte lika vagt som man från början kan tro att det är. Men eh, har man en switch, och det finns på Steam också, men har man en switch så absolut köp, köp, köp. För att det är, det är, det är en upplevelse. Är det. Och det var det jag hade spelat. jag var inte så lite då? Nej, tre, tre små spel. Eller ja, Below har jag ändå nästan spelat tio timmar. Och Ashen tog kanske 15 timmar att klara ut. Okej då. Summa summarum. Alltså, Små spel om man jämför med andra stora spel. Är det. Har du fortsatt spela eh, Battlefield någonting? Eh, jag spelade lite i förrgår tror jag. Så körde vi, Det var jag, Robin och Emma körde Domination. Ja. Och då, mötte vi, då mötte vi en annan klan. Okay. <laughs> som var, alltså vi, så här, vi, vi körde på den här. Eh, jag, jag tror den heter Devastation va? Den med kyrkan. Ja. ja för då kan man ju hålla A-objektivet ja. obje, på den banan. När man kan liksom springa upp på övervåningen. Så kan man ju stänga igen den. Ja. Så man kan vara där uppe ganska ostört. Och så var det ju. Klanen började förstå vad, vad, vi, vad vi höll på med. Så ja. de försökte komma in i hela tiden. Och vi skyddar ju A som fan. Vet du? Så att det, så den, att, den heter något annat. När du kör kong Quest vet jag. Uh, och den har jag och Robin har håll, hållit några gånger också. Och vi körde en match. Då våra motståndare inte visste vägen upp. Så mm. vi höll liksom utan problem, för de försökte alltid komma in. För de visste inte vart de skulle gå. Ja, nej, nej, den flaggan var faktiskt väldigt, väldigt rolig. För att det var amazing. Och det, det har vi märkt nu, eller där vi har spelat att, att det blir som roligast när man skapar egna objektivs. Mm. Alltså egna små uppdrag. Ja, men vi ska hålla den här flaggan. Det är som att sån här Panser någonting, den stora uh, kartan som släpptes senare. Ja, Panserstorm. Uh, ja, det då håller vi har jag inte kyrkan. Och Då håller vi stenort i en kyrka som finns där, som har flaggan. Mm. Och Det är skitkul. <laughs> mm. ja, men Sånt är verkligen asroligt. Det var ju typ. Alltså... Battlefield 4s banor var ju inte jättebra. De grundspelet. Så att det blir så att, men man vill ju ändå spela Battlefield. Så vi brukar ofta. Så det börjar med att vi alltid ser den flaggan som är närmast fiendernas deployment. Den kör vi alltid på. För att då vet man att det kommer alltid komma en sta, stadig ström med fiender därifrån. För att de vill inte att vi ska sitta vid deras deployment. Och samtidigt som om de liksom fokuserar på den flaggan så kan vårt lag pusha de andra flaggorna. Mm. Och sen slutar det med att nej. Nu orkar vi inte hålla på med det här längre så vi ser till att vi hamnar i olika lag och så försöker vi kniva varandra istället. Så att typ majoriteten av mina best till fyra timmar så tror jag då är det faktiskt det att det tror jag var jag, Emma och Robin som typ var på någon flagga och så jagade vi varandra och försökte kniva varandra i ryggen. För att det var liksom the shit. Så att då, då skapar man ju också sina egna grejer. Men det är det också därför jag gillar typ Battlefield 3 och så. När man, liksom, man var trött på någonting och sen bara, Nej, men nu vill jag lära mig flyga helikopter. Så nu ska vi bara flyga helikopter den här matchen och liksom lära oss hjälpa till så mycket som möjligt med det. Det är ju det, är det som gör Battlefield bäst. Såg du... Har du gjort den där filmen för Playstation? Så här, Å, fem år med Playstation 4, så här mycket har du spelat på maskinen. Jag vet inte hur jag vill göra det. <laughs> okay, jag kommer bli typ ledsen för att jag så lite förmodligen. För jag har inte spelat jättemycket på PS4. Jag, jag har inte ändå... rört den på jättelänge eller? Jag hade ändå spelat 1800-någonting timmar totalt på PS4. Jag är nog inte i med det. Vart okay. ser man det här? Uh, fan, det var någon... Jag vet att vi har en länk. Vi har en tråd på loading vet jag. Där den länken är frams på framsidan. Jag vet inte om du ska se. Jag ska kolla var den är. Ja, där. Playstation Life. Jag kan... Jag kan posta. Jag ser om jag kan alltså logga in på typ Playstation. Där, där. Jag postar i Discord nu. Den länken som man kan göra. Så får man se liksom en video. Så, att jag har spelat. så där får man liksom veta så här, ah, hur mycket har jag har spelat. Så jag hade spelat 1984 eh, timmar på 103 olika spel på PS4. Och Jag har tagit troféer. Eh, och då... Min topp tre som jag har spelat då är Battlefield 4 på 451 timmar. Battlefield 1 på 177 timmar och The Last of Us Remastered på 117 timmar. Jag måste jag måste ha create my video också. Ja, så det, det tar en stund. Så att vi kan babbla om något annat tills du, har, tills du får din video vi vi veta. <laughs> Men det förvånade mig väldigt mycket att tredjeplats om mest spelade spel på PS4 är Last of Us. Och att jag spelade i över 100, 100 timmar. Vi spelade jävligt mycket det i multiplayer faktiskt när det kom på PS4 för att Last of us-multiplayen är riktigt bra. Men att jag hade spelat det så mycket hade jag ingen aning om. För att det är liksom, alltså 100 timmar. Det är ändå mycket speltid på ett spel som man generellt sett inte liksom återkommer till år efter år. Och då har jag liksom bara spelat typ 60 timmar mer Battlefield 1. Vilket är liksom, Battlefield är liksom min franchise om man säger så. Shooters där jag alltid spelat mycket som i Battlefield. 3 spelar jag liksom i över tusen timmar och jag kom nästan upp i 500 timmar i Battlefield 4. Här ser man också hur det dalat och 177 timmar på Battlefield 1. Men vi spelar inte så mycket Battlefield 1 heller. Det var, vi, för folk föll av det mycket snabbare än ä, än Battlefield 3 och 4. Och sen får mm. man ju andra. Så vad man ser nu med Battlefield 5. Jag har ju redan spelat. Jag är upp snart upp i fyra dygnspelare på Battlefield 5. Det är väldigt kul. Ja, det har vi har märkt i alla fall att om man ska spela det en kväll så ska man välja ett spelläge och aldrig lämna det. För om man bestämmer sig för att skitta och försöka joina ihop igen och sen köra ett annat spelläge så kan det ta väldigt, väldigt lång tid. Eh, ja. Men det, alltså det, jag fattar inte så du kan ta så lång tid som du gör. Och det var till, till och med att en av oss hann inte att skitta. Så de kom in i den nya matchen och då kunde de inte skjuta. Då trodde de att de fick stänga av spelet. Ja, men jag, jag, förstår, jag förstår inte varför det tar så lång tid att kvitta. I oh, du, Nu har den startat här min film. Jag såg att, de har ex, att Microsoft har lagt sin Xbox 2018 year review också. Så den här ska jag ladda upp i min profil. För jag spelar ju mest på Xbox. Men då för de som lyssnar. My first, my first PS4 game was Futur, Futuridium EP Deluxe. Ingen aning. Vad fan är det för spel? Jag vet inte. Uh, jag har spelat 333 timmar bara. På PS4 totalt? Ja. Det är väldigt ja. lite. Ja, jag har inte spelat mycket. Nej, verkligen inte. Då är uh, ettan är Fallout 4 på 113 timmar. Ja, men det är respektabelt. Sen är det Metall Solid 5 på 46 timmar. Sen är det Diablo 3 på 30 timmar. Ja. Jag postade i Discord också här, Ge en review 2018 för Xbox. Jag tänkte att vi kunde göra den också. Kan vi ta en... Eh, Jag det fula där är, är att det kommer synas vad Evelin har spelat. Men det gör ingenting. Det är, alltså det är jättebuggat... Jag, liksom så här, när jag går in på min profil och ser, på trophies typ, eller så här, och ser typ speltid på spel. Uh. Då har jag spelat massivt med timmar av Assassin's Creed Ja, men det är förmodligen för att din profil har varit inloggad samtidigt. Ja, hon... men den, det är den på automatik. Ja, precis. Och så, så, att... så, måste man swi så switchar man profiler. Och vi har ju så att när jag startar med min kontroll så blir min profil som standard. När jag startar med hennes kontroll så blir hennes profil som uh. standard. Ja, Men det är fortfarande det... både inloggade fast det är bara att en är aktiv. Ja, det är det som är så märkligt. Men eh, vi kan ändå göra den. Tycker jag. Vi har ju spelat så alltså mycket dator och grejer också. Ja, mm. jag spelar ju mest på Xbox. Så det... Och när jag tänker tillbaka så är det typ Fallout 4 och Solid 5 som har de spelen som jag har lagt ner mest tid på ps 4 mm. Ja, jag var ju inte förvånad över att Battlefield låg där. Jag var förvånad över att Last of Us låg där dock. Med det samt... 46 timmar med F liksom. Men Det var ju långt. Jag tror jag kom upp i 35 eller något sånt. Här mm. På Xbox. Fax. Nu ska vi se. Mm. Se till när du kommer till första sliden på Xbox. Ja, det var The one Quite Like You. Precis, och så, så kommer den räkna upp procenten här. Your gamerscore score the top 2 top players. of Ja, jag är 1 Det är synd att de inte står här exakt hur mycket gamerscore det är, för att det säger ju inte så mycket. Jag är i topp 1 av players på gamerscore. You played enough to be in the top 8 Jag är i topp 2 <laughs> You've learned enough achievements to put yourself in the top 2 Jag är i topp 1 där. Men det känns som, bara man typ tittar på sin Xbox. Och, och så går man till nästa sida. Ja, uh, nästa sida. Oh, det här är spännande. Oj, då måste man samla grejer här? Va? Collect. What? Vadå? Fighting for something ja. greater. Jaha, det här är något annat. Så här, Your 2018 mood was throwing caution to the wind in action adventure games. Okej, okay, så jag spelar mest action adventure då i år. Vad hade du spelat mest? In shooter games. Då har du spelat med shooters de andra Typ Doom och Battlefield och sånt? Det var bara till Ja, Battlefield och Halo kanske. Jag har ju spelat massa Halo också. Okej, okay, nu är det nästa då. Vad kommer det här? Ja, just, Tom, just Rainbow Six. Your favorite game was Tom Clancy, Rainbow Six. What? Mitt är såhär, your favorite game was... Så six. mycket har du inte spelat det. Jag fick, your favorite game was Sea of Thieves. Det här låter skumt. Det här tror jag inte på. Jag kan inte så spela va? Sea of Thieves, mest. Jag spelar spelat så jävla mycket Halo 5 i år. Varför okay. ska jag välja saker? Jag vet inte. Vi får se vad som händer i slutet sen. Okay. Getting full roster. Over the past year, Xbox community earned over 58 billion gamerscore. Men det där är ju inte intressant för mig. Kan jag inte bara få en lista? Trycker vidare. Det här är okay. jättekonstigt. Tom Clancys Rainbow Six Siege was right beside you all the way. Men det här är bara nonsens. Nu kom det! Assassin's Creed Orgins. <laughs> Jag har inte spelat en enda minut. See. And your crew grew to 111 wild and wonderful friends. Okej, okay. säg mig inte heller Jättemärkligt. Ja. Vad mm. <laughs> <laughs> är det här? You boosted your total gamer scores to Ja, just har ja, 200 862. Det här är mer intressant. Sen får man så här välja. Jag fattar ingenting. Jag ökade min gamerscore med 11 procent i år och jag har fått ihop 878 achievements. Men du kommer få de här grejerna, eller vadå? Vad är jag, jag, för... jag vet inte. Jag vill bara ha en lista på alla grejer. Jag har, spel jag har spelat ja, var 1109 timmar på Xbox i år. Jag har bara spelat... Va? 169? Jag har du bara spelat 169 timmar på Xbox i år? Jag har inte lagt ner jättemycket tid på Xbox. Jag skyller mm. på X-jobbet. <laughs> jag, jag har lagt ner 119 timmar på Sea of Thieves. Gud vad mycket. Alltså jag spelar mer Halo i år. Det måste jag ha gjort. Sen, och sen jag har spelat mest i oktober. Det var också märkligt. Men du kom till en lista på slutet. Eller vadå? Eh, Nej jag vet inte. Jag håller på att trycka mig igenom förbi med Jag får ju samla på mig en massa grejer till någon annan Jag har spelat 443 timmar i multiplayer. Okej. Okay. Jag antar att det är sista sliden i någon lista. Nej det är bara en sammanfattning på allt du har precis har sett. What? Men varför kan jag inte bara få siffror för? Ja, där. Most played games. Ja, ja. Okej, okay, nu gör de. Sit tight, we're making you something cool. Oh boy, oh boy, oh boy. Nej, det är typ bara som en sammanfattning på det du har klickat på. Uh, har. Äh, de gjorde konstigt. någon sån här. Men det här var ingen inget roligt. Då fick jag någon sån här typ, snöglob liksom. <laughs> Men, ja. Uh, ja. Alltså bara en sån sak. Men vad? Det, här, det kan ju inte stämma. Jag kan inte bara spelat 11 timmar Red Dead Redemption 2. Nej, men de har ju förmodligen. Det ligger på Evelinas profil då. Ja, nej, men de har ju skalat av. Ja, men De kan ju ha skalat av. Vi vet inte när det här. Är det från idag eller är det från. Är det från. Alltså från vilket datum är det här ifrån? Ja, men, men precis. De... Nej, precis. Det här är från. Det är... De gjorde samma sak förra året. Det här är från alltså januari 2018 till oktober 2018. Så de skippar både november och december. Fast Red Redemption borde väl ha Fast det kommer ju i slutet av oktober. Det är kanske därför du har så lite timmar i det. För att den räknar bara med de första. Ja men det här också. Red Redemption. Hours 11. Ettan då. Och sen då. RDR Single Player Hours. Sju timmar till. <laughs> det är jättebunkat. Oh, men här har jag, nu ska vi se. Här är det. Hours played. 666 timmar själv. Totalt 1109 timmar. multiplayer 443. Jag har spenderat 531 timmar i action adventure. 389 timmar i shooters. 72 timmar i plattformare. 44 timmar i strategi och 36 timmar i sport. Det måste ju vara force horizon. Mitt mest spelade spel 2018 är Sea of Thieves med 119 timmar. 2 är Rainbow Six Siege på 99. 3 eh, är Assassin's Creed Odyssey på 84. Eh, fyra är Halo 5 Guardians på 78 och femte plats är Doom på 65. Men här, här är där är inte här för mig, för att är där borde ju vara längre upp. Det, jag tror det borde gå förbi Doom i så fall. Ja Den här, den här sammanfattningen var faktiskt lite tråkig. Jag är Den, den var tråkig, men den får väl avsluta vår podd för den här veckan då. För jag tror inte vi har så mycket mer, va? Nej, det där var lite, det där, det där, Jag hade ju hoppats på att se mer grafer och sånt. Sen kommer var... vi avsluta året nu med så här stora avsnitt. Ja, nästa vecka är det ju årets spel. Och veckan efter det blir det spelmusik. Ja, Ja. Det var väl kul att snacka den här veckan också. Ja. Vi finns som vanligt på loading.se. Loading ja, vi. vi finns som vanligt på spelsnack.com. Där lite länkar till de flesta ställen. När det går att lyssna på oss. och Sen finns vi även då på loading.se. Ja, skriv gärna till oss. Kontakta spesnack.com eller våra förnamn. Spelsnack.com om ni vill mejla. Annars finns vi på Twitter, spelsnackpodd och på Instagram. Det är alltid kul när någon skriver till oss. Eller kommenterar. Det. Eller klagar eller vad som helst. Ja, det också. <laughs> mm. Sen en tid tillbaka så har man ju funnits på Spotify också. För de har öppnat upp lite mer. Ja, äntligen. Det... Jag ser att det är några som lyssnar på Spotify i alla fall. Och det verkar det öka kul. från vecka till vecka. Så det är kul. Det är roligt. Det är väl lättillgängligt. För de flesta använder ju Spotify för musik såklart. Så... Ja, jag själv inte lyssnar på podd på Spotify för att jag kör ju allt genom iTunes. Så att jag har ju liksom ja, allt, alla listor och ju... sånt där. där Pocketcast tror jag det heter lappen vi har där. Det är så här finur, liksom, tar bort tysthet och man kan snabba på lite. Och... Men Jaha. Ja. Nu, nu ursäkta mig, men nu jag bara nu har, nu har Dice gått ut med att nu ska de ändra tillbaka Time to kill till hur det var tidigare. För att de har lyssnat på fan-feedback. Det vill säga att de har läst sin Reddit-post. Alltså, det här är så tråkigt. Alltså, deras Reddit var liksom, alltså, mängder av vuxna bebisar som bara typ så här skrev dåliga memes om hur... Time to kill och time to death var så här olika. och att... Men jag känner att det är så jäkla tråkigt det här man liksom lyssnar på feedback. Och nu har ju de säkert mer liksom data på det än vad, vad vi sitter här och spekulerar om. Men det är att... Ja, men hur... de vinklar det nu som att det är feedbacken som gjorde det. Jo, precis. För det är liksom såhär att jag tyckte att, alltså när jag spelade här i lördags, jag tyckte det kändes bra. För att det liksom var så att man, man levde lite längre och man liksom, Det var inte som att någon bara kom på när man dog på en gång. Så att jag vet inte riktigt. Oh, men det, det känns som att man, man, man får aldrig placera sig själv in i det facket som är med liksom och får typ, vad ska man säga, bestämma över hur ett spel blir utvecklat. För att man är aldrig på rätt, eller rätt spektrum. Man är alltid den som står utanför för att man inte liksom skriker ut. Jag, jag tyckte de nya ändringarna, jag hade inga problem med dem. Men sen samtidigt kände inte jag liksom att time to kill var ett problem innan de ändrade det heller. Men jag förstår det ju att varför liksom, att man ska kunna göra det. Så att, och sen just det här att när folk, det är när folk som gnäller, det är, liksom, det är de hörs mest. Så att majoriteten hade kunnat vara nöjda. Liksom. Men ja, det, det låter ju som att Battlefield 5 inte har sålt vidare. För det, det, här, det känns som att de liksom står på osäkra fötter, om man säger så. Att man är liksom rädd för att alltså minsta lilla liksom gnäll är liksom att oh shit, vad ska vi göra nu? Så att man liksom inte sänker hela franchisen med ett spel som kanske inte alla gillar. Liksom. Och då tycker jag ändå att Battlefield 5 är det bästa Battlefield har varit sedan Battlefield 3. Ja, ja, det var, det var, det var lite tråkigt. Men, ja. Nästa vecka blir det årets spel då. Skriv gärna in yes. vilket spel ni har tyckt var bäst. Det är alltid kul. Det är alltid roligt. Alltid Vi hörs. Roligt. Vi hörs! Hej! Hej!